Mackan, nu är du uppvärmd i halsen också efter tiotals intervjuer här. Mm. Välkommen hem till Malmö. Tack, tack. 9 år utomlands, snart 10 ungefär. Vad är ditt största minne från den tiden? Ja, det är svårt. Det var ju speciellt när man kom till Ajax som ung. Sen var ju åren i Bremen, det är väl egentligen det som känns hemma egentligen i proffslivet. Annars har det varit mycket små turer lite överallt. Men just Bremen har jag mest minne ifrån. Både från när vi slog som guldet och när vi varit i cupfinaler eller UEFA-cupfinaler och sådär. Så att den tiden får man väl ändå ranka högst. Och du är ju med sådana här cupfinaler och UEFA-cupfinaler och så vidare, så kommer du hem med en hel resväska full av erfarenheter. Mm. Vad kan du, tror du, själv kan bidra med till laget här som är ganska ungt? Ja, exakt. Ålder kan jag bidra med. Nej, men det är väl klart att man behöver ju alltid några äldre i ett lag, även hur mycket ansvar de yngre kan ta, och att vissa av de yngre redan har varit ute en sväng och har bra erfarenhet, så tror jag att det kan vara bra med en röst. Och sen även på planen då med erfarenhet. Tror du även att det kan vara så att många spelare vill ju gärna ut i Europa snabbt? Kan du vara lite av en... Lugna ner dem lite. Ja, precis. Ja, men det är ju från person till person såklart. Men det är väl klart att när jag strax så pratade jag mycket med till exempel Patrik Andersson som kom hem då. Och så kan det mycket väl vara nu när folk, unga spelare, är på väg ut. Att det är väl klart att man kanske pratar med någon som har varit i den situationen. Nu har du tränat lite med laget både i Florida och här hemma nu första träningen och en match i Florida också. Den största skillnaden mot hur du tränas ut i Europa, vad skulle du säga det första anblick? Nej, det är väl inte så mycket annorlunda. Det är även ute i Europa är det mer boll på försäsongerna. När jag var i Sverige först så var det ju pilarmarna, då ser man inte så mycket på bollen. Men det har ju förändrats även här i Sverige, märker jag nu. Då kör man ju tuffa pass med bollar på planen. Och det är utvecklingen, och det har även skett i Europa som i Sverige. Så det är ganska likt. Och den här matchen i Florida spelade 85 minuter. Och vi fick tyvärr inte se hela matchen här hemma på grund av en dålig stream. Men vad vi har förstått så var det bra samarbete mellan dig och Magnus. Ja, nej, det kändes helt okej. Man vill ju inte säga att det kändes bra, men vi förlorade 1-0. Men just kombinationsspelet fungerade då och då. Och just det att vi försökte, att vi låg nära varandra och att det inte alltid fungerar. Men det är så det ska vara nu på de första matcherna, att man måste försöka. Även yttrarna och att inom mittfältet, att det fungerar hela laget liksom, att man vågar tro på det vi snackar om, att om det inte funkar i början att man inte ger upp utan att man bara kör på, och att slutmålet är ju ändå cupen och första cupmatchen och sen första allsvenska matchen, och det är ett bra tag dit, så att nöta och träna på nu, och förhoppningsvis blir det bättre och bättre. Som du säger, det är mycket matcher, det är både cup och allsvenskan, sen kommer ju Champions League kval också. Vad enligt dig då krävs för att Malmö ska klara av alla de här för att ta sig till lyckas i Europa och försvara ett guld? Nej, när du spelar så många matcher är det ju en trupp. Det handlar inte om de 11 som startar första cupmatchen, utan det handlar om en trupp där vi kommer få skador, vi kommer få folk som är i form, folk som inte är i form, och där gäller det att hela truppen är på tå, och att när man väl får chansen att man tar den, att man inte märker någon större skillnad om man byter 1-2 spelare från match till match, för det så kommer det vara när man spelar mycket matcher att hela truppen kommer användas. Stort tack Marcus, välkommen. Tack.